Hei tid, så det atter her vi har nødt parst av Gjerstamal. Og vi til så Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, ved jeg opptøk og redigering, og så Paul Fere, og så selv Daniel Adol Jakobsen. Og jeg får en for å spørre Paul, hva det ligger sånn av hjertet i det. Ja, til Filippe brev i 8. Og det som særlig også om til det som han sier at han lyst, så en egen støv og hvordan han hevet av i samkomna. Og han sier at det tror han og vannvågen, at i ången skal være til skammar, men at Kristus som alltid så nu vi, skal vi ødlån derve være dørmetter og lika møgnom, vet han vi løy at vi deg, tror jeg at livet med Kristus og deg er vinning, hvor jeg spør i versene 20. Men det som inspirerer sånn til hatta det som man inne i at disse versene i årene, og han sier med et eller annet hette vi til tryggvande her, at vers 5 takk og honom 4 til lykka fra første deg, og til nu har vi haft samfunn av med og i arbeidene for evangeliet. Og fullvågsrøy han som begynner i godt versk og tikkum, skal også fullføre til det Jesus Kristus. Og så legger han til at det rett for meg at hoksa så om tikkum. At vi har tikkum i hjertanen, bæg og i landsjon møgnon, og ta i verje og stafest i evangeliet. Det gode vittne mot hva som landsjøs etter det kan ødlån ved hjertaleie Kristi Jesus. Og han forvojer jo til egentlig holdtakende til han løsningen han hever av sin samfellet i Jesu tryggvande og i Filippi. Og det kom fram for meg i morgen da jeg vakna igjen. Nettopp det som jeg leser i her som versen om tråden og vannmåen, vers 20, og så jeg lever med Kristus og deg i vinninger. Hvordan han setter at her er samband vi akkurat tråden og akkurat vann. Så jeg at Rombrev 5:5 sier at vannen gjør ikke til skammar. Så kærlig ikke godt uttalt og gjørs nokkere vi høylig antan som giver nok ned. Og så at utfra helsene genge inn og i det som Paulus sier, løser, og som han øysene setter i samband vi de som ikke skiljer Paulus, og som kanskje er til at han lunsjaver, halte at han sikker og tog som han lunsjaver for, ja. Og da er kanskje ikke suttet til, som han sier selv her, at som alle løyvakten kondot, og alle hinnen skillet, at det for Kristus skuld at det i lunch. Det nok så fætligt at vi det skuld være sett fast for Kristus skuld. Det nok så hoksande. Men det klarar han øysene i tog som han levde i. Så han sier her at de fleste brødene her vi lunch og møgnom, og i allit jo herran og finnes en møyre til vi at tale årgods øtterleis. Og så kommer han inn og til han som alltid så torsførst. Hvis man husker om det menneskelige, jeg vinner at vårt røysene nekere som prætka Kristus av øvund og hoved til strøy. Men ikke at det var gaven vilja. Hese gjør det av kærløyka, vitande det setter av hver evangeliet, men hinner prætka Kristus av 30 ikke av røynen hova, men den tar i hoksan og letja trångt at lunch og møgnon. Så spyr han hentas spørningen. Hva så? Kristus vet å prætgaver og kvosser, vet han nå for et øyte etla sannom. Og det jeg glæver om, jeg skal øyne framvis glede med, og tog jeg vet at dette skal være mer til freds og vi bøntekkere og hjelp fra anta Jesus Kristus. Og så fer han inn i det som nevnte, hva han skal tro han og vevna.
Ett land säger hjärtamål. Ja, akkurat, ja. Ja. Ja, nettopp. Han löser öliga väl utjöknom. Ja, Ta han och skriver hur så konstant han är i antallet. nettopp, ja. Och onka tvinnar alltså hever hova kasta frasar, ja? Nej. Ja. Nej, det är alltså det är beundringsvärt. Ja. Tror jag ofta var en öl ensamadler. Ja. Men och i hans var människan det som Jesus säger, det som sagt var det här. Och Johannes 3:16. Det är ju vad känt. Ja, allt känner till. Ja. Så så älskar jag god heimen. Ja. Att han gav sån sin nöjbarn. Jag kvart han tror han skall inte förtäpas men det är av ett liv. Och inte sända god sån sin i heimen. För han ska döma heimen men för heimen ska vara frälst och vi hon. Ta man det öliga overlever i ödlund tog som han också här och vara mentargerande för hans lov, va? Han var intigen och ivertigen av evangelium. Ja. Av glädjeboskapen. Ja. Och senast var vi sent in och att här vi likamnon. Ja. Och här säger han ju att så nu att Kristus som alltid så nu vi ska vi ödlund dyrve vara dyrmetter i likamnon. Ja. Vet han nu vi löve ettla vid dig. Ja. Alltså. Ja, det kan vi. Han är fullkomligt avgjord alltså. Ja. Här kan man inte vika han. Nej. Men det var inte alla som var samma vin och så var det lycka. Nej, självande. Det självande skuffar han ofta, men han gav sig inte för tanket. Men det är det hålet detta att han kan säga, men om det är liv och i halten och kommer avväxt av versemoin och vers 2. Ja. Så vet jag inte vad jag ska välja. Men sen det Eva samar med till Hesberg, jag vill vara färdig igen och vara så Kristus. Så det är vara mänka bättre. Men när vi är verande i halten är nejvare för tickare skuld. Och vi tar att det är vojsryghet som vet det ska vara att det ska leva. Och vi är verande så att tickaren främma och glädje i trunne. Alltså det är en underfått hoxan gånger vi här. Att vara öron till glädje. Ja. Och i trunne, Ja. Vi har ofta undras att men det är verkligen att undras då. Man kan säga underfullt till att han är så brötter. Ja. Att han som avförfyllta Ja. och nu är det han som ger sitt liv för att tjäna öron. Och han säger det här eisne och vi tar att det visar och jag som vet jag ska leva som du läser här och vara en chatting ödlon fram och glädje trunne för att ros tickara och i Kristi Jesus kan vara i överflow vi mer. Ja. Ta ju komma till det karakter. Alltså han rosar inte själv men han vill gärna vara brukt till att andra kunna få rosa. Ja, och ösnet här att han nämner detta Ros Kristus här. Ja. För jag Ros Kristus här. Ja. Kan vi överflow. Ett att Ros tickar och i Kristi Jesus. Ja. Alltså på att det är bättre, ja. Kan vi överflow med mer ta i kommer till att så här skriver han om ögonlökan. Vi där och i. Ja. Vi kvar annan alltså. Ja. Och det är nog det bästa vi då gör det. Ja. Ja, hur har lyckats ta det här i Apostelsen 20 här som han. Ja. Jag minns inte väl in att det här fyra men jag hade gått så slår man det upp. Det är att han helt en sån rimmar till att han en unge med han datt ner ur vindan och döje. Ja. Och så säger han här ja, jag kan godt läsa sintras ner till Paulus läser 4 läp Efesos för han skulle inte komma och vara tärnar i Asia. Till han skund för att komma till Jerusalem till Kvitusund till att vara honom görligt. Ja. Men Milet sände han båt till Efesos och lät henne äldste samkomne kalla tillsyn. Ja. Då det kom till han så här säger han vittar, tid vita kvos ätför moin här vara mitteltickare alla tøyna fra första dag kom til Asia. Kvos är av ett tant herranon i ödlon eimjukleika,
vi taron og i frestningen som kommer av meg, vi til at jødene har li etter meg. Tid vite at jeg har ikke helt i atter nægat tog som tikkun kunne være til gagn, men kun gjør tikkun til å bæge av samkommen og i husen. Jeg vittne bæge for jødene og grikken om omvendingen av god og trunna Herre okkara Jesus Kristus. Og så sier han, og nå, bonden i andan, ferie til Jerusalem, og veit ikke hva det her skal møte meg, best at heile anden og kvarjon boje vittnar fyrir meg og sier at bond og trångter boja meg. Men jeg råkner liv mot ikke verst fyrir meg sjølvan, og det var dette verset som jeg huksa om. Men jeg råkner liv mot ikke verst fyrir meg sjølvan, best jeg kan enda skaimot og tjenestene, og jeg har finnet fra Herren og Jesus. Og da man kommer hertil, så vil man huske at nå kommer en langere forklaring om øyelig størst. Ja. Men det som tjenesten har finnet fra Herren Jesus at vittna om nøye evangelium Guds. Altså, det var drivkraften i noen, altså. Det var det som fikk han til å fære i jøkken, alt det som han får i jøkken. Fyre at. Og ta man så heldig til å se meg vid det som Ananias, Ananias som døpte Paulus, som kom til hans her. Det som Jesus sier vi han tar han for fær, sier han vi han. Han tar ikke fære til Paulus, til Paulus var berukt av for jeg forfylte, men han sier han fær, jeg skal vise honom hvordan han skal loja fire navns på min skulda. Akkurat. Og det kommer frem så nekast, vi har nekast til frem og senast der. Ja. Men drivkraften dette her. Å vittna om nei evangelium Guds. Altså, det er så lagt. Altså, det er så lydig å suttja til i egen menneske. Ja. Men hette det som fær henda mannen, som før var forfylltjare, til at fullkomlig at djeva sitt egna liv, for at andre skulle være signa i. Ja, det er 16. verset i Apostles og Nutt, og det setter ordentlig tingene på plass, altså, som vi sier daglig, ja. Vi tar for Ananias og sted, kom inn i huset, lei hendrene av han, og sier, Saul, bror, Herren Jesus, han som åpenberer seg for det her av ennom, og i to komst etter det var sendt med for at du skal få kjent til natt og du vil ha filter av høylig andan. Ta fatt vidt av sammen så skål fra egen hans her, og han fikk kjent natt og han røste seg og var døpt. Altså, det er utrolig når du først inne hans videre her, hvordan jeg overlærer til litt enn at andre videre, men samtidig hvordan lagt det litt og i menneskene at også om alltså det naturliga människan. Naturliga människan, ja. Alltså det är så märkligt att den naturliga människan ska vara så lite vidring för det. Ja. Och god han ända fer till Ananias och ber han var siktning han färra. En man som rattest. Ta han är frälst en man som inte rattest. Ja. Akkurat. Och dräpt dig som hörde till vägen och koa dig och sätta dig i fänghus. En rejäl makt alltså. Ja. Ja. Hette her løyvet av Paulus som blev så fullkomlig brøtt. Det minner meg av altså her som nevnt som en syndafotla kvinnan som kom inn til søymene farsieren og ta maten som hun så offra seg sjølvan her for Jesus. Det er seg fullstendig for skammen, men det er han ikke i. Tog at hennes hjerte var så fyllt av kærleika til Kristus eller til Jesus og ta og i sømme farsier kjærlighet her så sier heia videre hvor det er og det som vi kjenner så vel da. Men så først så Jesus holdt vi å forklare det til vi i luknelsen om tar bo av mennene som skilte av annars som skilte av holdt trusten nære annars som skilte av 500 nære da må lukka for å tenke å lese til rett her Lukas 6 da ja
Han sier her at en med langt ut pening 8 var en annen skilta i hånden, og 500 denarer og annen holdt trus. Vi til at han ikke 8 gjalda vi gav han bavon til etter. Hvor tarra mann for at elska han meire? Så jeg må svære, jeg haltet han gav meire etter. Ta seg han vi han, to dømte beint. Og sett sammen vi, hvordan livet til Paulus brøytes da, så Paulus fullkomlig, altså tidsen av sånn her kærleggene som her firegiven sånn va? Ja. Så det blir litt et kærleggs attersvær. Ja. Og til mest i alle veien i jøkene, hvordan jøkene syre tjeneste til Paulus av kærlegger. Kærlegger til Kristus og kærlegger til menneskene. Ja. Kærlegger til samkomne. Ja, det sa støysen her på en tatt han var at Ananias kommet til han, og han var til stendt, så fikk han seg eta vers 19, og styrstnøye, så her han vært vojkor. Altså likamlig, ja. Ja. Han var nu nekra deir til lærersvøyen i Damaskus, og i det samme prætka han Jesus i synagogen om at han sånn og gods, og ødelig hørt han var offeren og søtt. Det hette ikke han som i Jerusalem, 80 som kallar hette navnet, Han var jo kommet her å føre til bonden til hovedprestene. Men Saul mentes og tepte jødene som Damaskus bor vi til at han prekvei, så han Kristus. Ja, akkurat. Du sier kanskje alt det her som vi da har nevnt om skjermen, no? Det henger så utrolig vel sammen. Ja. Og du nevnte om at her fra Rombraun her, at kærlighet Guds uthelt i hjerten vi hele andan som giver nok der. Og så sier Paulus 4 hver, og han omvendingsna, fer fram så alle som han fer. Ja. Og så måneden, altså vi sier det fra hans her søye, det eneste som hever just han nøktan og sinde gleden åren, det å kunne gjøre seg inn av mennesker, til han har helter at han her vil tjene gode, men så tar han så for ene laden oppa, og for hjertet fylt, vi hele andan, som Guds kærlighet uttalt og i sånne hjertet. At det blir en øyelig moner av til fytlingene av glede og kærlighet. Det var fullkomlig vekk åren, men nu fer han hese her fytlingene. Okay. Det var det som Jesus kom til for å gjøre oss. Og her veler han seg Paulus ut som han som man kan si at han uppbarste. At han lov kønne, ja. Og for meg stender han eisen som storebadgen i Lukas 15, ja. Ja, nå kom han. Nå kom han inn i gildet, ja. Så, men det her som point 18 og jeg postet sånn nødtjå. Ja. Point 18 her som vi løser, og til vers 23, ja. Ta en lang tog var omligen, lette jøtene oppra om å drepe ham. Men Saul fikk av vite om ragen etter at det lagt opp med til honom, tar helt årsene vakt ved postene, bare det og nått ved å drepe ham. Men lærersveinene tog han, og han nåttar tog, låt han utsjøkne om muren, da sjukte han nere i korv, og da han så kom til Jerusalem, rundt han halta seg til lærersveinene, men de rattet han ut, og de tror ikke han var lærersveinene. Men så lærte vi om en person. Yeah. Men Barnabas tog seg av honom, og for vi honom til apostlene. Han sier til ham hvordan han ser herren av honom, og at han talet til hans herre, hvordan han i Damaskus vittna horester i navnet Jesu, og så tjekk han ta inn og ut til Tøymon og Jerusalem, og vittna i horester i navnet Herrens. Og han tog seg ved jøtene som taler av grikst, og i året vi tar til rundt og ta, att drepa han. Men ta i bröderna fick att jag vita företag till Caesarea vid honom och sände han hejande till Tarsus. Alltså tanken som och har varit alla tøyna som mot löjve färgast att detta sätter vidare och att vara att han vid August nej. Ja. Alltså det är öliga duck background att sätta upp. Så hesa bakgrunden finner vi ikke akkurat mittelen i det. Men så salar fortsatt han, altså. Så godten kjesen høyme.
bakgrunden av åkken løykamysk og det som har vært ha. Og det stender en verset vi synes at jeg må være tjat til Jesus. Tøy så latt av gavun døvun, ut av gøten i gløy. Og så hos i årene, sørst og bøkst i havet sanna, at jeg glemte elska til, just at tøyner kærløk sendt og strøtte røvsrammen ved. Alt det kom fram fyrir med ta i lese, slik år som hese ur Apostelsson og Nudj. I samme kapitlet som Paulus i början kommer til trygg, så Herren kommer mot honom, og han gonger inn i dette Nudja løyve, og så kommer fylkene. Ja, avvokstrun. Og så hokser jeg om etter månen i fargen. Nå er jeg ute ved 20 år, da Nudja har lagt ut av Facebook, og hvordan det var viner i øye, mittelen falske fargen, mittelen det tryggvandet. Jeg kjenner det slett ikke. Men det er en utrolig glede til vise, og i tog som det ikke var gater, jeg tog som det ikke ut, og i tog hatt og i det taket til tilsyn på. Ja. Og det var uttrykk for det. Altså, man ble så gripende av, det var en øyne måneder til Paulus. Allikevel så finner du dette til brødene, hvordan det er rundt og at av verjan, hvordan det er rundt og til det visste at Herren har sagt at han skulle fære kjøkken og sånn. Ja. Og så tar vi våre anbøy Herren brukte til at løyene kjøkken så trångt når det rakt igjen. Ja, at det fer så lengt. Alt det tar for kjøkken skiljer det alt. Ja, men allikevel har vi et øyelig godt det av minne noen annet. Ja, sjølvande til. Jeg husker om, nå leser her etter høttjen, tverrferene, ja. Og vi leser det atter og atter, og det ene fer kom det så lengt til at det steiner igjen. Ja, jeg vet, ja. Og han faktisk døg, ja. Men reis opp atter. Og hei, aller helst at tog feriene ser inn i 3 himmelene, som han forklarer. Vi satt noe rundt. Ja. Men det er på, altså, nu sier jeg for meg, ja. Då vill jag sätta mig in i det här. Ja. Sätta mig självan och i sårna vanta. Ja. Och i deja vanta. För att kunna evangeliet. Ja. Ja, det är väldigt vanskligt. Ja. Jag då öle ytla sätta mig ut men jag måste säga det inspirerar verkligen. Det gör det. Ja, det är helt otroligt inspirerande alltså. Men allikevel att du ser vad händer här så tar Barnabas. Nej, han kommer till Ananias, eller så han heter han. Ja. Det ständer att ta för Ananias och stäver sig, säger han. Kom in i huset, lägg händerna av han och säger, Saul bröver, har en Jesus som åpenberar sig för att tära vännen och i tog konstaterar sent mig för att du ska få kön till en attor och vara filtra av alliantan. Att uttrycka. Ja, och vara filtra. Hvordan står han prøys sätta vid och på att här som fullkomliga brötte livet av Saul och Tarsus till att bli en Paulus. Ja. Till akkurat det. Ja. Och som han var utvald raskapare. Ja. Det blev ju sagt vi Anna, att det skulle sägas vi Anna. Men faktiskt ändamål faktiskt akkurat det samma. Ja. Att få sjön så att man ser det tomma livet som man i, og så være filter av hele andan. Ja. Det det eneste som kan gjøre månen og i livet til og mennesken. Ja, det det? Jo, det det eneste, og det var det som Jesus kom til at utinna. Det var at det skulle gjøres mulig at Guds kærlighet kunne bli uthelter i okkara gjørsten. Ja. Så og det forklaringen på alt det der til Paulus, ja. Ja. Men han som vi ofta sier, han akkurat med over, altså hedningene, apostoler. Ja, og til han som skriver Jesus brevet, Paulus, og til han som skriver 5. kapittel Jesus brevet nå,
Och till han som ständer attanför hes i år, som Herren han vid antan finns ju att skriva till lockara, eller till gott samkomma. Han säger att vers 15, eller 14, trys i skriften vakna till i svävor, och röjs upp från dig, och så ska Kristus lysa till här. Och det han snackar om dig som sover med dig, och så är det tryggvande, ja. Det sover alltså antaliga. Akte tog väl efter hur sitt liv var, ikke som avvis, men som vis, og kjeip hina leali og tog det han rønter. Være tog ikke darer, men skilje hva vilje herren ser. Dretje til kun ikke drutjen og i vøyne, eller vøyne, og i tog i spittling, når jeg lette til kun fytle av hele antan. Så til tala kvart til anna vi salmon, lovsangon og andalig om vysen, synte og spille for herren og hjertetikkere, og takke alt det gode og færen og for alt det navn i herrokkere, Jesus Krist. Og være kvart øren undergiver. Altså, hvis du husker om her som avhøydene, hvordan han rammer han inn, hvordan forårene til han som løser et problem i livet som tryggvande. Det gjør den som Paul, Saul og Tarsos, og han fører han i rock. Ja, ja. Dette til konfitla, og enda sier Andres lån, til han forteller om det, at det er bedre enn å fytla å fytla oi, andan. Så det er oi Kristus, så det er fylt oi andan. Så det er slutliga sammanbundet Kristus, som Jesus, Arnand Øye, sier til at det er ikke gagne færre bostor, til færre ikke bostor, så kommer anden ikke til det. Men færre bostor skal sende til han, til han kommer, ja, så får han å gjøre et underfullt versk, og gjør sånn at ikke. Ja. Han skal sannføre heimen om synd, og om rettvise, Ja. og om det om synd, tog tryggvis av meg. Så sterk er den avverskan som vi bærer og i okra gjørstum vi har lendene. Og så sier han om rettvise tog færre til færre mån og til suttja mig ikke langt og til vidt. Og til dem tog havdingen hesen har med dømt. Også om verste og hente da han for. Ja, helt sikkert. Altså, nu har vi hela stora mån beundra Paulus, ja. Men överlägga någon, det som vi beundra, det är detta verset som är Kristus. Ja. Och att det är till okkon öll, alltså. Ja. Vi är individer, och vi kunde inte ordla generalisera och på tammatan, nu skulle vi öll vara som Paulus, slett inte. Men vi kunde öll få det samme erfaringsna, upplevelserna av evangelien, at akkurat gjørster vil fyllt av hele andan. Ja. At han er fyllingen av Guds kærleika ui akkurat gjørsten. Tog at det brøyder okkur fullkomlig, altså. Man har faktisk etla årfyrir av lysa månen av tog som henter ui en menneske, eller i mer, jeg kan bare si for meg, ta ui henter her hele andas fyllingen, ble man verleik ui måne løyve, ja. Jag har säkert nämnt fler, men det är bara så att det som är avgörande i livet, där kan man inte låta vara via nävn atter. Ja. Tror att alltså fatter uppvuxen vid åren, alltså läs Bibeln som det allra första och ända som smartranker så fyrstilt man är för att bli en av medförfattaren till Bibeln, att jag visste inte bättre så finns bara naktighet. Ja. Så så talar allt det till mig. Og livet ganger, og man vekser til, og man gjør Jesus som har i livet noen, eller at man døyper som etter er gammel. Stadigvæk alt, og som jeg synes utenfor det. Det hever ikke finnes tek og fæter og hjertan. Og da det så hendte, da jeg var om 2-3 år altere, da brøttest mot liv fullkomlig. Og da fikk jeg en fytling og et innehald som gjør det til at ja, alltså det var jag vet inte vad man då ska förklara det, men det är verkligt det här som vi tar om. Ja. Det är inte bara pene tankar och go incher
og gåa våner om et eller annet. Hette hele anden og jøkra gjørsten en verileik. Og han verileiken, Guds verileik, som brøyter menneska liv innanifra. Paulus har kjent at det her truste utanifra, loven krauti, og han rønte å være at han som oppfylte alt det. Tomleik, han råkna det som skatten. Jeg tror faktisk ikke bruke året som jeg halte at han har brukt om til at han sier, jeg råkna alt som skatten. Måte tog jeg kjenne Kristus og være kjent av honom. Ja. Og dette til hvert eneste menneske. Så du som sørst og lustar ui det, så skal bare vite til at Guds kærleik, han røkker helt inn i tutt hjerte eisene. Og han ikke fytler det vi en visshet om at synden er fyrirgiven, og en visshet om og en fytling av frie og kærleika hansere. Og det det som evangeliet i verleikan og i praksis. Ja. Altså det som leser Johannes til kapitel 15 til Johannes over 15 og 16. Ja. Da han sier, kallet ikke ikke langer tjenere. Så i tjeneren vet ikke hva herren sier. Nå jeg tykker når vi kallet viner. Så i alt det som har vi hørst av ferien må nå, har vi kunngjørstikk. Ja. Tid har vi ikke utvalgt med. Nei, jeg har vi utvalgt tikkum, og tid har vi. Og jeg har sett det til at de skal være ute og bli avvokst. Og avvokster tikkere skal være vi, så ferien kan gjøre til alt som tid ber om. Og i navnet møgnen, og etter barn mot at de skulle elske hverandre. Jeg husker også om det her, at fære ut og bære avvokst. Ja. Han som bære avvokst, han bære avvoksten til honom som bor i honom. Ja. Som hans lov, va? Og tog til, altså, og medfører står om tøytningen, at dette her et avhaltende versk i akkurat lovet. Og alt det som godkjer tøyerløst, altså det ikke bondet til tøy. Han fytler, og han fødte åkene nødtjøn, og han ender nødtjør åkken derfra det tøy trångt åkere som stokket og lagt visker åkene større iver for øvrige fytling av dårlig. Ja. Altså hans meginregler som Gud brukar til åkken, som Kristus oi. Det här jo ikke av høymen, altså. Det här jo hans meginregler. Og hans tøyer løsa, og fått evangelium, som alle tøyene nøyt, et år som alltid nøyt, til å tale som en gang nøyt. Så kær for himmelen et år som alltid nøyt, altså, alltid nøyt. Jeg kan ikke inn i det løyve, det nødja løyve, og alltid være frusker, og alltid være avvokst, og alle tøyene være, han og Herren vil ha det å være. Kan neka være større enn det? Nei, det det beste, det helt visst. Ja. Og så det at også om det at det hans versk og i okker som slipper fra med i okker løyve. Ja. Men akkurat det verset som du leser her, kallet ikke langer tjenere. Ja. Så tjenere vet ikke hva Herre hans gjør. Nei, tikkene har vi kallet viner. Så alt det som jeg har hørt av ferien, men har vi kun gjort tikkene. Ja. Og hatt det talet til noe som sørste tøyene. Ja. Hatt det færre fra å være tjenere til å være viner. Ja, viner godt. Og så at jeg vet ikke hva man skal si ordentlig, det er ikke å forklare, men det har nækka eist vi til å gjøre at du øttast ikke mer. Nei. Altså, det øyla nækka eist tryggvande mennesker som rettelig øttafull, særlig nå i tøyene som og det så innelig forståelig. Men Jesus tåsa vittar her om et hjertens forhold, som gjør at nå vi ikke bare tjenere, som gjør at det som tjener, som skilt, ja. Nei. Men nå vi vinner, altså. Ja. Og det er en øyla mån. Ja. Det nesten, fatt ting i livet som så god som å være sammen ved vinen. God om vinen. Ja. Og den beste vinen kjør hver en enkelt av okker, eller går så ikke okker på ham, til konna til åkene. Ja.
og det så står parst av liv i okkara. Ja. Og så har vi eisen viner. Sysken, vi har bare herran og tvimle sysken. Og vi elskar å være sammen. Og bedre viner vi mer deila vi kvann annan. Da. Men det brukar han til uttrykke at det har vi ikke utvalgt med noe. Jeg har utvalgt tikkene, altså i fløytel. Ja. Og jeg har sett det til at det skal være ute på avvokst. Og avvokst og tikkere skal være vi, så ferien kan gjøre det kan alt. Som til bia han om med navnet vår. Ja. Altså, det så høyt at det her, han Atlanden. Du kan ikke gikk inn i en parst av henne. Du kan ikke annet hvor gikk du inn i Akkurat. Atlandene som hun er. Etla så blir det utenfor Atlanden. Ja. Du kan ikke ha åkt og ikke ha hit. Nei. Du kan ikke ha Kristus og bare en parst av Kristus. Altså. Nei. Det blir ikke tid. Det blir helt enkelt ikke til. Nei. Og tog at han som sanger sier, Jesus, det var alt som Altså han jo okkar alt. Altså. Det Kristus lov okkar åpenberast. Skulle vi åpenberas vid honom i ord. Alltså det sådana uttryck och bröven om okkar lov. Ja. Hur tatt det bundet till han. Och allika väl så upplever att det säger så. Det var ju allt som oktober och kom fra då, ja. Och sen omma. Bäge halte och höjmeren och allt det där som lukar som ja, vi lever i höjmeren, men vi är inte av höjmeren. Alltså, men vi lever i höjmeren, men höjmeren är ju inte jag. Och allt det så uttryckande som du huxar om dagligen. Ja. Och så ska det få nöje till från honom att leva som Paulus säger här. Det i troan och välmån att i omkom ska vara till skammar, men att Kristus som nu, som alltid som nu vi, ska vara dörmet vid lika mån. Vet han nu vi, då vi alla vid dig. Och så säger han, tog all livet med Kristus och dig när vinner. Ja. Alltså, du kan inte få sagt och stitt i åren om en liv som kan vara i forsal 5 så här. Och det blir bara bättre och bättre. Ja. Ja. I morgon var i Johannes 4 og i Johannes 6. Ja. På en måte så mer lykheten her i midtelen til hendingene her, til Jesus sitter her i Sikarsbrunn. Ja. Og hon ber han, til hun kom her til, ber han gjemmer alltid til vattnet, ja. Ja. Og han forklarer henne til her. Og hon teker motor, Ja. og hon fer alla bygdene til å teke motor eisene. Ja. Ta tåsar han vattnet. Ja. Og så ute i Johannes 6, her tåsar han om breie, Ja. om det livande breie som kom ned av himmelen, det gjør heimneløy. Og han hever, altså på en måte, som ute i, jo, han gjør kvinnene et tegn. Og det vi at han viser en av henne lov i detaljen, som gjør at hun sier han må være profeter. Ja. Og at det som må være profeter. Ja. Men det virker ikke, for andre synes jeg så er det største ut. Nej. Og allikevel, vet du sporen ikke henne om det, før så alle bygdene kom ut. Da. Og i Johannes 6, her hever han gjørst, så rimmar ondt. Ja. Ved at han hever metta flere tusen folk. Ja. Vi 5 små bollon kanskje, og 2 små fiskene. Og de sier akkurat det samme, at Jesus må sannelig være profet. Men så stekker eisene lykheten her. Ja. Til kvinnan i hans 4, og bygden, de tog imot det. Ja. Men kapitel 6, han ender ut i her, at Jesus sier vi lærersvennerne til her 12, at alle eisen tid er rymme. Ja. Så mottøkken av evangelien hever alt å sige vi går så ursligt att vara. Hvis vi också är något om en nu vi av varje kvar allt möjligt vill showa och så vidare, ja. Men också vi han brukar alltså döma själva här om görna och samman så för det så. Men han gör den som inte tar emot det, ja.
hon kan ikke bære avvokst. Det er en fysisk omøvelighet. Ja? Hvis Jørgen ikke leder seg opp og teker imot det svanene, ja, men så er det ikke, så er det kaldt, svart målt, og så kommer ikke til sin rette. Men her står det ikke imot det. Som kvinnan her, Sikarsbron, hon tar imot det. Og Jesus sier visst her, han fer så lengt til tarra, og til tar øylen skjerer at ta oss at og fram vi igjen om antallet spårningar. Ja. Men han fer så lengt til å si til at om du ikke innteker med, altså äta halt mot och dricka blå mot då. Ja. Och så var menar han inte fysiskt, han menar till antalet då. Men det är månen och att vit om Jesus, tar var så tatt på imon till och det att här kunde ta gå igen. Ta kunde. Ja. Alltså visst det är det här då och lycka väl så låter det. Det tar inte emot. Tror är alltså för mig är det bara så omedelbart viktigt. Vet här att vi blir vi så Guds år. Ja. Og at imiske tjenester og imiske veier som Herren hever til mennesker å bløyta hjørne, så at måtte kan være her, ta i togene inne. Ja. Men frelsedavlen sier hos året, det er nå, det er i det. Så medan to høyrer året, så kanst du lete ditt hjerte opp og lete evangeliet. Jesus Kristus släpp in i hjärtat och göra sitt verk. Och det är något som inte enklar. Det är helt visst. Till att med till något personligt och just när som du säger nu tror jag att han säger i Kolosserbrevet 8 att vers 9 ja, han säger först i 18 han är hött likamsens samkomna. Alltså här sammanber han. Ja. Kospat vi ett likam. Ja. Han som är upphavet, din fromparne av en och dig. Så lär skulle han i ötlom vara en fyrst. Du gode lycka öll fettlingen skulle bygga i hon. Och vi har någon att göra allt sånt vi ser. Vet han nu det som har gör ner och det som i himlen och ner. Det han gör det fri vid blåa krosshansarna. Och så tar han åkon in och i det här. Öjsne tikkon som ena för värld hon har gjort främman. Och fortsatt där av sina läge. Och in önt och värskon. Tikkon hever han nu gjort sottar. Och i halslika med hansara. Du nämner att det är att det lika med han. Och i halslika med hansara. Vi dejar någon. För jag för att det kom fram för jag som så innan höjlöd och ytterligare så ölastand. Så satt som till det verande i trunne, grundfest och fast och lät att det kan inte vika från vävnen i evangelien. Sånt det har hört som är prätka för ötlonskapningen någon till himlen. Kvartjänar är Paulus är det var. Så kommer han in att ha personliga så här. Hur sant lättast han. Nu gläds det och i löjen kommer in någon, fyra tickon. Och det som en vantar av kristlöjen som vi hållit med om att tala, uppfällde nu fyra lika med hansara samkomna. Alltså nu är vi lika som vi ändan av löjen av Paulus. Som han uppfäller och som Ananias säger. God säger det av Ananias. Jag ska visa honom hur snäck han ska löja för en namnsmörs skuld. Han kanske mitt ut ja. Han säger toj. Tjänare hennar i våren, alltså samkomnar. Efter till hushållet gott som är givet tickar mittlen till fullnära kunder och gods. Så kommer han in här till landar male som har varit dolt för upphav i allra 28. Men nu är våren åpenbaren och hejla hansar. Till tajman vill det god kunder och så ryktet dårter med till höttingarna. Detta landar mal som är Kristus och i tickom vänt dårterna. Han kunde vid. Ta vid amena kvart människa och lära kvart människa vid ötlom vuxdamme. Jag kunde löja kvart människa fram fullkom i Kristus. För detta arbetar i ösne, eller arbetar i ösne och ströjer vid kraften så som väldigt av viskar i mer. Självsamt att du konst vi har sån här akkurat nu. Tog jag att evangelien hon. Tog jag att här hever han
flere för rönt att finna att viska i mer eller man føler ikke alltid at det virker. Man helter jo i kjenslene for det virker ikke. Tror jeg at forstyrringene er sånn ekvar. Ja. Men det du leser til her, er at taimon vil det god kunnskjøre hvordan ryktet dårlig til mittelhøytingene er etter løntarmal som er Kristus og i tikkum ved andortarene. Bare hokser om at det er. Ja, ja. Men han vil kunnskjøre fire og hvordan han kunnskjør i jøknen, og hva det er som kunnskjør til, altså som er kjønnskere, han bruker akkurat lika, altså. Vi vet jo helt ikke, det sier han nøysene, at vi er ikke akkurat ekne, men han bruker til å kunnskjøre i midten av akkurat medmennesker, hvordan ryktet dårlig er midten av høytingene er etter løntarmal, som er Kristus og i oss. Alltså det är helt ofärtligt. Tror jag att det naturliga att det är vi sån och till en dorskap för det kan det inte göra att det här är väldigt dömt antaliga. Men så säger han här i Korinthbrevet 4 Korinthbrevet 2 att en antade han dömer om allt och självor ver han dömter av ångorna. Jag når in och i handa tillstånden löven samma vi Herren. Suttja virskift, akkurat som han sier det. Og selv om du ikke skiler hva alt dette kommer, så varst du til at det er for hans skuld. Ja. Han brukar det på en måte. Jeg syner for til noen samfunn eller til noen medmennesker. Hvordan ryktet ordet landamalier som er ui ok. Ja. Det är fantastiskt alltså. Det är också om Charles Louis Jochen Paula. Ja. Jag minns svigerfar Andreas Kirkbone. Ja. Han hade några få månader från Fittlalfjärs. Och han satt här vid vår ändan stavene. Hand på det kinn och han faktiskt bara tog sig framför sig själv med sig där ja. Så säger han te säger att är väl halvfjärs. Men jeg føler ikke at jeg blir voksen enn, sier Hanna. Og det er jo nok kvar siden til at nå nærmest jeg har 40 år, 2 år etter så er man her. Men til å fæte litt løyve gongekjøtt. Og til å fæte litt til løyve fittling utøy, for at ikke fæter ui evangelien. Til jeg synes det reende tanke. Ikke for oss som trykker, men livet til spåler oss det. Ja. Og jeg trykker faktisk til at de unge ut det, kanskje opplever til at genga skjøtere ut det. Det hender så øyne jeg, at det hender alle tøyene akkurat, det hender alle tøyene. Kanskje bare ut i virkelig verden, men så sannelig eisen det sitter vid telefonen og iPaden, og at verden kommer inn på en gang, så. Alltså jag åkte då som där för jag var smadranker så snackar man stadigvæk om alltså lanserar sig från 2015 till det är 6 år. Och kvar tossar om solar mischingsna och det som var 2015. Ta jag var 6 år gammal och är så mer än det. Alltså så måste folk tossar om det åter om det solar mischingsna som var akkurat jag blev född då. 2 det 18 år. Men och det hände så näck att till längst sedan för ingen huxar om det här långkra. Men ta var folk det hände så lite. Tog en viska gäng upp att det långkra ta att det höll fast och det tingen som hände och flera år att han kan vi bara släppa det ja. Så löve ta spålar oss det. Eiste för det unga falskt det. Och jag switch bara mer Markus viktigt det är att människor får fäter och just det här. Det är värda löven som är Kristus vandrar där. Ja, men det är nog nämnet till Andreas Kirkbone varför han satt här. Ja. Och till jag var 15 år så kom jag känna han att jag kommer att arbeta i Halma. Mm. Men inte förrän jag kom in till systransarna och i Vaje. Ja. Hon var Maria. Ja? Mia, ja. Och jag kom in till hem först för Avicii. Och
ja, hvor kom han inn her akkurat da, og det var noen heim som han kom inn og i veie, og her i samfunnet her som var inne. Først for å sette meg inn til henne, og sette kursen og for å snakke og fortelle om så et lov. Da opplevde jeg noe i samband med dette, hvordan Herren sørger for i åknes, hvordan han sørger for i henne, hvordan han sørger for i at hun kom fire som hun kom, og i meste hvordan dyra bare Herren være lov i henne, og det er jo ikke avverskan inn i familiene, at jeg øyne stykker mamma, og øyne stykker om, eller øyne stykker varme over det. Altså, det må jeg bare si at det er noe underfullt. Og i samband med vidtjene, altså, det stender at Røyne og Lyttet det skusterskan hette, at vi ber Herren fram lika mokkere, som et livande høyla gode domdet offer. Og ikke bare noen et som henter alt, altså, det var så einfalt, ikke bare at jeg som henter alt, men vi ender nødja hvor vi antar sinnes tons, så tog hans røyna hva vilje god sier. Det gav at damlig og fullkomna. Det er det som han sier i Rombraun 12. Og så sier han at Jakob sier til at det antallet gosterskan, og røyna og lytallet gosterskan, for god til fjæren, sier han her i retta, av vitsa, fjærleis og antjur i trångtorra. Allt sig utåtgående och hemma. Och jag har varit alltid på steget här. Att just då att arbeta av hjärtan. Så det är Herren som vill ha detta. Så helt det är utåtgående hem. Akkurat. Avvärste av hässon är så störst. Det är till 4 och till 17. Att det kan inte malas. Det är ett liv som är uppenbart i jöknon till som till häver. Samman vi här som människor som också har livet liv. Och så gamla har vi här till en för det var inte så ganska väl mun allt ganska äldre. Det var inte kört. Men bara avvärste och så tar han fortalte mig att de var syster Röfärtoin, va? Andreas. Ja. Så levde av minnene och eller kjølsomt. Så jag kunde sätta han i samband med det som är hört om han i havn. Och han i samband med det som är upplevt in i kursen samman med henne. Och att det bara 2 dömer om människor som är kommit in att ta in en loj. Kvar vi sin uppgave. Och så att hinne som det Øystein fick. Ja, akkurat. Så jag att han tar sig om ett flörtale. Tar han tar sig om sitt likama. Som är i Kristus, ja. Här och finna dig och i samfälla vid Herren. Här som det är då. Till en halvtjudom. Alltså det är inte bara att du röjnar sig en år och han kan man säga så lite. Så jag måste röjna och hålla samtidigt en gängad. Det är slett inte samband med det. Det är samband vid som hjärtaliga tog emot med och så döttren som var ingift. Alltså ett lov gjorde det samma. Och så böttnen det att hemma natten. Bäj sonaren och döttren. Alltså det pura förklarligt. Ja. Det är en öl effekt av tog alltså. Det är en öl stor effekt. Ja. Det är mer än till också att det heter vi lov att göra, vi lustvarsla att göra. Det är för joggen atterlig. Ja. Ja. Och det kan bara inte beskrivas. Också det är slug människor som har en förutlaskare tjäna. Och här var det ett hem som är mist pappan. Och det var så snäck kusiner och en mamma. Och hon säger vi henne att du kan välja mittlarna för att vaska fisk. Eller att du vill hemma. Det och vi tarva inlöva och vi tarva att vi rökta det som Herren är hur giv vi åkna och till det som man kan vänta åter till och så ser vi gärna vad valde du
Ja, jag sätter mig inte föra för att täcka mig av sinnen och ötlån. Och tog ju alltid för att vaska fisk. Och man dömde det som vi alltid kom ut i mitten folk och vaska fisk här. Som vi vaskar fisk ta av i Klagsvik. Ja? Ute och standa mitten av kläder och så kommer hem med och trött. Få mat och få sånk och få det som ett halvväg. Det var en helt fantastisk läge, säger alltså, det nögt ser mig och en av konans hund, ja. Alltså, det är oförklarligt att det här är löjven. Det här är en löje till, så löjer han till trätalest. Ja. Han löjer till dig, som han inte att det ska komma samband i. Det är så satt i löjven kom till dessa här ankerna. Hon blev gammal och hon satt här Klagsvika sjukhus. Hon satt här det gamla sjukhuset. Det var brukt till äldre folk ta, eller gamla folk ta. Jag låg så nekv, som jag öppnat jag vet. Så sitter hon här av gången. Och så lägger jag mig knä framför igen. Hittar ni anledning henne. Jag visste att jag anker kona blev anka, så kom hon av vid. Jag satt. Så säger vi gärna, ja, vi börjar oss hemma starv. Ja. Och till på mig. Och vad det är, säger hon. Att vitsa människor, säger vi gärna. Färgleis och anker och trångtar. Och livna i. Och fullständigt livna i. Och till på mig. Och blev rört. Och jag började vid henne. Och ofta så stod sinner vid henne och tar ett och sutt samfälle av mamma och såna. Men det är hon som var färdig. Så ringer sonen den ögonen och säger att vi talade till att du ska se några gråra gröna till mamma för att gräva. Det är helt det till, alltså. Ja, säger han att det är samfälle tog hej vid mamma. Det skapte lov vid mamma. Så att det är Kristus och jag kunde hon tog där henne. Ja. Och jag blev så gripen av hästen, så sitter vi igen, men så måste sitta för att det inte ligger åttan för det gärafärna, men att den präster som är här, att han teker mig in, oj, ja, så det var Böksvang som var präster ta, och han var bäg i blöjr, han alltid blöjr och tøyer, och säger att det är, att så ska Polfera, som vi vet sig Hanna, se några år, vid det. Ja. Och till särskilt som en mynd av ötlen som vi har framme nu och just ner. Och det dagliga, mittla människor, vitsa. Och du varst inte vad det löjer till. Som vi läser Kolosserbrevet om det här som vi nu ändrar vid. Det han säger här i årene. Du tjänar i henne då. Alltså, det är samkomna. Ja. Eller är våren, efter du hushållet gått som är givet till karamellen till fullnar är kontjer och årgods. Alltså kan det vara bättre. Hur kontjer jag vet? Ja, allt kontjer. Ja. Du är lika med kontjer. Akkurat. Det är innehåll som du oj Ja. Och det som jag flyter är övervita, det kommer ut ur. Och någon att det kommer av matan av vara på eller så för det. Akkurat, ja. Nämligen, han säger här, du tjänar henne är våren efter du hushållet gods som är givet till fullnar att kungjera årgods. Ja, till fullnar. Landarmal, ja. Och det är nästan som i år som man säger här, jag läser ur Apostlagärningarna 20, att kungjera nöje evangelium gods. Ja. Alltså det var drivkraften. Tog att han visste att det var det som förlöste människor. Ja. Och för att leva och just det här. Ja. Och just det här förnyttjande löven och haltande löven. Ja. Och nu nämnde jag Jan att det är sådana grund om oss som avskar oss. Ja. Och det är det. Men det är en väldig kraft innan i oss. Som alltid halar i oss. Det är bara så läs. Ja. Det är den kraften som är helt råkna på den här löj. Ja. Akkurat, ja. Det är bara här ser människorna till när du var svart och in. Jag kunde färra till systrarna Mio. Så kunde jag färra vi Mio och alla sig Arne att den lämnar ungdom.
Och här fortalte jag mig detta. Och nu satt det några år att han det hände kvarna och blev gammal. Så kunde jag konstatera jag vill säga en avväxt som vi aldrig har drömt om. Mm. Det är bara så. Ja. Är sant? Jo. Så jag säger tack för det. Ja. Tusen tack för det. Jag ska begynna bönsa vi Jakob Paul. Jag går färdig tack för att vi kunde sitta här samman, Anja och Daniel och er. Tack för att jag tror att han som viskar i och kom bära vilja och viskar till gåva vilja ta in. Inte bara nu och här och i det som vi säger, men och jag de här som bära kom fram i skrifterna som verelökar och i hänt och för fram och ägstning akkara löjve verelökar som tog löjt och nöj och som vi kanske inte sjå och video i för en attana ta vi sjå och kostå hej löjt och kostå hej styrst kostå hej givenai till att vara att han vid öja vara med några medmänniskor. Så det var att jag ska hålla fram och hetta verset vi att då var det allt det han som är som versen och torvar. Bär vi mittlån och ötlån tog som ska till. Och bär vi tajmer som virka och ödsten vi tog. Då är det utgärder som det var uppsett så imsa stannar runt i landet och fyra att evangeliet kan nå ut till människor och styrka till henne på att inte tröttast av att göra det gåva. Vi skulle hästa så inne ta som vi om vi inte gör det på att. Och det tackar vi därför i Jesu namn. Amen. Ja, det så var hesen pastoren av Gjerstamal Livor. Og vi får takke for jokken, Anja Hansen, som stender for det tekniske, opptøk og redigering, og Paul Færre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesen. Og la meg bare legge til at pastor av hesen her Gjerstamal sending noen, jeg suttet av Sjønvarskanalen til Iktus av YouTube. Det altså Iktus Sjønvarsp av YouTube. Og pastene her som var teknet opp her, det har vært eisende høyre settene og i Kristelig Kringvarsp. Takk for Jesus.